jag heter Vera, jag är 8 år gammal. Hej, jag heter Altina och jag är 8 år gammal. Idag ska vi sminka oss med min kompis Vera. Och vi ska sminka oss nu. Och hur vi vill, det är bara, detta är bara en egen sminkgrej. Fast senare kommer det, hon sminka mig och sen kommer jag sminka henne. Så, med ögonbindel, så vi hoppas det går bra. Och jag ska faktiskt börja, du, och vi har två lådor som vi kan sminka oss. Du får ta den, så får jag ta den. Jag börjar. Nej, båda synkar oss samtidigt, ursäkta. I alla fall, jag ska ta råpuder. Hallå, börja med läppstift, du så länge. Ja. Mm. Ja, pomme. Puder liksom. Ja, då tar jag den och sen ska jag bara ta... Måste se ansiktet. Hur det blir också. Och det blir så. Och detta är lite äckligt. Hallå, gör inte oss pinsamt nu. Jalla, oj. Ska du ta den? Ja. Kan du hålla lite... Jag vill också få plats. Så ja. Nej, jag ska inte ta den. Vad är det? Är det puder? Ja, det är puder. Jaha. En fin borste här från Isadora. Och då ska... Gud vad fin den här var, som ni ser. Till exempel, det finns alltså olika färger, ser ni? Då, där. Så, och då ska vi börja... Jag ska ta faktiskt i turkos, ser ni? Jag tycker den var väldigt fin. Vad är det? Mascara. Joho, den var jättefin. Hallå, jag måste se. Det var fint det blev, eller? Ja. Mm. Så ja, och då gör vi på andra ögat. Och vi hoppas faktiskt att detta går bra. Så ja. Och då ska jag ta puder. Eller nej, rå. Puder, ja. Mm. Nej, den är inte nästan inte. Så här ligger den här filen. Prata lite. Se vad produkterna om man har köpt dem och sånt. Det var på tiden du öppnade. Nej, det var inte så bra faktiskt tycker jag. För kan vi byta plats? Jag ska... Nu ska jag lägga mascara så då får du byta plats. Och som ni vet, så jag har en egen YouTube-kanal. Det är bara det att hon ville att jag skulle vara med på hennes YouTube-kanal. Fast annars har jag. Om ni känner att jag ringer mig. Såklart. Ja. Så ja. Första blev så. Och nästa video, då ska vi sminka, alltså hon ska sminka mig, eller jag ska sminka henne först, med ögonbindel. Så vi hoppas verkligen att det går jättebra. Ja. För vi ska göra detta med ögonbindel. Ja. Alltså så vi inte kommer varken se någonting. Ja. Det är helt sant. Ja, och först ska jag ta... Och vad är detta? Sådär. Vad är det? Mm.
som du har. Och i min blogg, då kommer vi, alltså, idag kommer vi göra en sminke med ögonbindel. Om det är någon som ska sminka mig, eller min mamma kommer kanske säkert komma, eller min syra. Eller min bror. Men ni puter. Mjukborste faktiskt. Som ni ser, den här mjuka borsten. Och den är från Isadora. Också. För det fanns en till borste. Den var från Isadora. Och här ser man en till borste. Och jag ska testa om den var mjuk eller hård. Jävlar. Vad mjuk det var. Och den är från Milano. Alltså, vi har längtat till att göra en sån här video faktiskt. Ja. Och på min blogg kanske ni kommer få, alltså jag kommer kanske testa saker. På min YouTube-kanal. Och så kommer ni få hänga med mig till stallet faktiskt. På antingen på fredag eller på måndag. Vad det är de dagarna jag rider. Sen den här läppstiften kommer ifrån. Ja, det kom bara in hennes bror. Så. Ja. Och den kommer ifrån Beju. Ja, han vill gärna kolla på, så det är helt lugnt. Det är ingen som är farlig eller något så. Ursäkta. Först ska jag lägga det här läppglanset. Ja, då ska vi lägga det. Hur ser ni det här färget? Ja, och då först ska jag lägga lite läppglans. Vad tycker du är finare? Och just det, detta är från... det är från Kix. Och vi är albaner. Ja. Så ska jag ta lite parfym. Så. Hennes sminkning är klar. Vad är det där läppstiftet som du tog? Detta ser fint ut. Mm. Är det den? Jättefint. Ja. Och fast den var sönder så. Vad är det där läppstiftet som du tog? Det var mascara, ursäkta. Tack, och jag ska ta detta läppstiftet. Som är från... Här står det. Milano. Eller Isadora. Ja, Isadora. Så klar. Så hejdå, vi hoppas ni tyckte den här videon var bra. Hejdå.